Ja, då har vi kommit till Herrljunga och i Herrljunga har vi ett litet längre tidtabellsenligt uppehåll. Så att 11.49 är det avgångstid härifrån. Tack. Ja, det är Jörgen själv, men det var någon av chaufförerna. Ja, men då brakade han av med en dröm. Men han var i dag av vägen. Ja, och så var det ju då på den här förkärskningen. Jaha, alltså. Det var inte så bra. Alltså, då blev det väl så bra. Ja, okej. Mycket rövet där nere på. Ja, då hade det börjat ta minst. Det var Björsjö. Ja, just det. Så det var ju Jörgen som körde mästare från dem. Han var ju igång med han. Även när man hette han den andra. Ek körde ju där liksom. Ja, han hade kämpat ut och så vidare. Så det var ju inte jämfört. Det var det. Ja, det var det.
det var något jag var inne och servade min bil och tittade, vad fan vad skete, jag var inne i hjulet där, jag vet inte.